Tjenare, det här är Rex och idag laddade jag upp en video på Jyrgas tittarhelg. Jag bara går runt lite på min server för att jag har inte riktigt något annat att ta i bakgrunden. Det är ju Minecraft, för det är faktiskt det jag lägger upp. Jag är en Let's Player och jag gör Minecraft-videos helt enkelt. Så då börjar jag introducera mig själv lite, berätta lite om vem jag är. Jag är en kille som är 14 år och jag kallar mig för Rex på internet. Det är mitt gamertag, jag har haft det ganska länge. Egentligen heter jag Adam, om det är någon som undrar. Och jag har en Blue Snowball mic som är... Jag tycker Blue Snowball är en väldigt bra mic. Det är liksom... Den är inte så här jätteproffsig, men den är ändå ganska proffsig. Man köper den på en musikaffär. Och jag lägger upp videos ganska ofta och sådär. Jag är... ganska relativt ny på YouTube. Eller jag har hållit på i någon månad ungefär och har ungefär 150 subs just nu. Och det tycker jag är riktigt roligt. Jag älskar att hålla på med YouTube. Jag älskar att vara aktiv och lägga upp mycket videos. Och jag hoppas även att några kanske gillar mig här och checkar min kanal. Man vet aldrig vilka som finns där ute och vilka som ja, tycker om en. Så det är väl allt för mig ungefär. Det är vem jag är. Om ni vill veta mer om vem jag är så är det ju bara att komma och titta på min kanal. Så får ni se någon video av mig, så får ni se om ni tycker om mig. Jag ska tacka så sjukt mycket Jyrgas för att du har den här tittarhelgen och laddar upp videos av andra. Det tycker jag är så himla snällt och det hjälper den svenska communityn så himla mycket. Tack så sjukt mycket och hoppas vi ses på min kanal. Hej då!